Jag heter Oskar Södlund och jag arbetar som manusförfattare. En manusförfattares roll i en filmproduktion är ju att komma på en idé, att skriva på den och utveckla den. Ett manus är själva historien i filmen. Det är det som bestämmer vad skådespelare, fotograf och regissör ska göra när man filmar det. Mina tips för att lyckas som manusförfattare, det är väl att det är att man måste träna sin hjärna. Det är hjärnan man arbetar med, så man måste hela tiden se och läsa saker. Men man måste också ta hand om sin hjärna genom att ständigt fylla på med nya inspirationskällor. Om man har en idé som man tror väldigt mycket på, så ska man, oavsett vad andra säger, fortsätta tro på den idén. Jag vet av erfarenhet att de flesta saker jag har skrivit har varit idéer som jag har gått och burit på väldigt länge. Och en idé behöver ibland tid för att utvecklas. Och det är nästa tips, det är att ha tålamod. Och sen det sista tipset är att omge sig med bra människor. Att göra film är ett lagarbete.